Hallå, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Ska vi dricka? Pale Ale, alkoholfri från Oppegårds, som precis firade 20-årsjubileum. Jag borde naturligtvis åkt upp, men eftersom jag är ett arsel så blev det inte av. Jag skulle lösa på att min fusklöp. Hopp, det är sulfit i den här. Nu tänker kaninen rymma. Ah, ja. Varför är det sulfit i den? Varför står det? Ja, jag har fan inte läst förut. Vad är jag ska läsa på då? Här! Vi har smaksatt vår pale ale med humlesorterna Columbus, Amarillo och Citra som ger toner av citrus och bär. Humlebäst kan balanseras av restsötman från malten. Ett alkoholfritt öl med mycket karaktär. Jag gillar när det är mycket karaktär i alkoholfri öl, för annars blir den inte så god helt enkelt. Däremot så är det ju svårt med just som de säger restprodukterna eller restsötman från malten i de här. Jag måste ta tag i det där lilla kaninen sen. Vi har en hane och en hona och hanen vill gärna rymma. Nu börjar det bli lite svalare på kvällen. Nu är den jävligt sugen på det. Ja, den ser ju lite mattigare ut om man kan säga. Den ser liksom inte gulhumlad ut. Ja, tyvärr så är det lite av sötman som är kvar i aromen. Hoppas den inte slår igenom nu. För jag vill ju, när de säger att de har alla de här sådana Amarillo och Citra och bra minne, Rickard. Columbus. Det är inte det som doftar, utan det är maltigheten. Nej, men vi hade förväntningar, för jag vet att Oppegårds kan sin shit. Men det doftar inte så. Vi testar, hej! Ja, nej, men det var inte alls så farligt så som jag förutspådde. 16,90 kostar den för bolaget och ett IBU på 60, nej på 45. Antalsnittet ligger på 2,95, men det var nästan 250 ratings. Ett bra försök, det kommer faktiskt fram skapligt humle. Du känner att det är svårt med just alkoholfria bottnen. Men den, absolut, vill du sitta och ha något helt alkoholfritt på ett party eller om du ska köra eller någonting. Ja, då kan du absolut ha med några sådana här. Det blir liksom lite socialare och trevligare, så är det. Hon känner lite i botten och viss bränd ton där, men den är ganska väl humlad. I det här segmentet, inte om vi jämför med massa annat såklart, men det är okej. 295 antalsnitt. Men vi är inte riktigt där ens. 2,6 sätter vi för den här. Ändå bra för en alkoholfri, kan jag tycka. 2,6. Kör! Thank you.